Ja, hej och hjärtligt välkomna till Moderna Museet och dagens soffvisning. Vi sänder live här från Moderna Museet varannan torsdag klockan 12. Och idag sänder vi härifrån visningsmagasinet som ligger i Moderna Museets hjärta. Här nere har vi en robot som kan plocka fram konst på ett 20-tal skärmar. Och idag ska vi titta närmare på en av de skärmarna som Helena Åberg, intendent här på Moderna Museet, har hängt. Och den kommer att utgå från ett par verk, bland annat av Sigrid Hjertén. Under den här visningens gång är ni hjärtligt välkomna att ställa frågor till Helena. Då skriver ni dem i kommentatorsfältet här nere. Och så kommer jag att förmedla dem till Helena under visningens gång. Och det finns också en möjlighet för Helena att svara på visningar efter den här soffvisningen. Så, då lämnar jag över till dig Helena. Varsågod! Tack så mycket Ulf! Ja, i vanliga fall brukar jag ju vara bakom kameran, men idag får jag stå framför den. Så ställ gärna frågor till mig om konsten eller om ni har tankar och idéer så för dem vidare. Och vi tittar på en skärm i visningsmagasinet som vi har nämnt plats och färg. Man brukar ju tala om platsen som att det är, platsen kan ha en själ. Jag tänker också att en plats kan ha en färg. Och kanske har ni en plats som ni känner att det är er där ni landar. Skriv gärna. Kanske finns den till och med ett konstverk. Och den här skärmen den sträcker sig ända från 1890-talet. En målning av Ivan Ageli från Visby. Vi kommer se ett verk av Erik Magassa från 2018 och Ikram Abudalgir från 2021 som är en nyförvärv i vår samling. Men fokus ligger på Sigrid Hjertén idag och utsikt över Slussen. Jag tror att ni många känner Sigrid Hjertén och har en, kanske till och med en, liksom en relation till henne. Skriv gärna om det med om ni vill. Men jag tänker att jag börjar, jag ska berätta om henne, men jag väntar lite. Så först vill jag börja i konstverket. Så vi flyttar oss. Vi flyttar oss till Slussen, alltså ungefär 100 år tillbaka till år 1919. Och då målar Sigrid Hjertén den här målningen från sin ateljé som ligger på Katarinavägen nummer 19 uppe vid Slussen. Och det man slås av när man ser den här målningen det är ju liksom färgerna som en gång tar en på något sätt lite i besittning kan jag tycka. Och ni ser ju att det är väldigt brant perspektiv så att vi ser ju att vi är i bild att vi är högt, alltså vi ser ner över Stockholm. Och jag har på äldre tid fått liksom nästan lite så här svindelkänslor. Så att lite så här kan man känna att man hissnar inför det här perspektivet. Ni ser Riddarholmskyrkan. Ni ser tåget som är på väg här. Vi ser också hur det nya stadshuset håller på att ta form. Och så ser vi också hur vi befinner oss på en balkong. Så här ser ni balkongen. Och den här ateljén har hon tillsammans med sin man, Isak Grünewald. Så de delar den, en stor fin ateljé. Och det finns också målningar av Isak Grünewald när han målar samma motiv, vilket är spännande att titta på. Ni ser också hur hon jobbar, jag ska ju berätta mer om det, men hur hon jobbar från Matisse, där hon har lärt sig på hans akademi. Också att jobba med de här kontrasterande färgerna. Så hon bygger ju på ett väldigt spännande sätt. Man ser den här gula gardinen som har också ett fint, nästan arabeskt mönster. Mot bakgrunden i de här violetta tonerna. Den är lite orolig den här, kan man också känna om man tittar på den här målningen. Med den här skyn. Hon vet ju det här, hon skapar ju djup genom färgerna. Så att, jag vet inte om ni har talat om världslandskap, men på 1400-1500-talet innan man riktigt har centralperspektivet så jobbar man gärna med färger. Så man lägger ett blått landskap i bakgrunden och så lägger man en varm ton framför, kanske av grönt då i landskapet och så skapar man då ett djup. Här får vi ett hisnande djup utöver staden. Vi ser spårvagnen, den blå här. Vi ser en droska eller kanske en omnibus fanns ju också där man hade bussar som drogs av hästar. Vi ser båtarna
Och i den här bilden ser vi inte kranarna, men hon gör fantastiska målningar också med kranar som hon målar starkt röda. Sen ser ni de här kontrastverkan mellan de här olika färgerna som läggs i olika fält. Arkitekten här kommer betyda en hel del för Sigrid Hjertén. Så jag tänkte att jag kanske ska backa och prata om Sigrid Hjertén och hennes uppväxt. Hon föds i Sundsvall 1885. Hon kommer från en borgerlig familj. Hennes pappa är vice häradshövding. Och hon har en bror. Men hon kommer också förlora sin mamma. Så att mamman går bort när Sigrid är bara 2 år. Senare så gifter pappan om sig. Och då kommer de att flytta till Stockholm. Och i Stockholm så blir hennes ingifta morbror viktig. Och det är faktiskt Ragnar Östberg som då är arkitekt till det nya stadshuset. Och Ragnar Östberg, han uppmuntrar henne för han ser att hon är intresserad av färgform, också det textila. Så hon kommer söka in till skola och även sen gå på den högre konstindustriskolan, någonting som man kan säga motsvarar Konstfack idag. Och där väljer hon då att jobba med textil. Så textil blir hennes medium. Hon ställer ut 1909 på konstindustriutställningen och där träffar hon konstnären Isak Grünewald. Och han imponeras av hennes arbete och så börjar de prata, jag vet inte exakt hur det gick till. Om ni vill så kan ni läsa Görel Cavalli-Björkmans bok där hon skriver om kvinna i avantgardet. Där kan man se deras korrespondens, det är jättespännande. Men han uppmuntrar henne och berättar om Paris och Akademi Matisse där. Han kommer faktiskt vara den som går där längst tid av svenskarna som är nere på Akademi Matisse. Och hon kommer att ta tåget. Hon sätter sig på tåget och hon åker till Paris. Och kommer lite senare att då gå vid Akademi Matisse 1910-11. Och det sägs ju att hon är Matisse älsklingslärare. Eller älsklingselev, inte lärare. Älsklingselev, vilket skapar en del avundsjuka kan man läsa i en del brev också. Men hon har ju ett sätt att använda färgen som också inspirerar, kan jag tänka, hennes make och vice versa. De kommer sen att Sigrid blir gravid. Så de flyttar hem till Sverige och gifter sig. Men jag tror att man tittar på deras sätt att jobba tillsammans. Som jag sa så jobbar de i ateljén ihop. De har ofta samma motivval. De har liknande färgskala. Ibland kan det vara svårt att se vem av dem som har målat vad vid den här tiden. Men sen tror jag ändå att de skiljer sig en hel del. Men jag ska inte hålla på och jämföra med Isak Grünewald. För det blev Sigrid hela sitt liv. Hon blev hela tiden då jämförd med maken och tyckte man att hon var då en blek kopia av alltså fru Grünewald var en blek kopia av sin man. Någonting som är viktigt för henne är att hon hela tiden har namnet Sigrid Hjertén. Det är Sigrid Hjertén som är konstnären. Och det kan man se också här att hon har gjort en signatur här nere i kanten där det står Hjertén. Och man kan också se här, tycker jag är så fint med de här små gubbarna. De är ju verkligen streckgubbar. Några skulle, eller nog flera, skulle säkert säga att hon målar slarvigt. Och jag tycker det är så raffinerat hur hon får till den här målningen med det här snabba sättet att jobba med gubbarna, figurerna. Sen är hon väldigt skicklig på också att hålla ihop den här bilden genom den här gardinen som gör att vi kastas ut, eller kastas men vi förs ut i bilden. Och samtidigt så har hon ett stopp här med den här gula färgen som gör att det håller ihop bilden. Den här figuren är också viktig. För Sigrid Hjertén, hon har ju den lite som en inkastare in i bilden. Den hjälper oss ut. Det är också så vid den här tiden att en kvinna kan inte ställa sig, en borgerlig kvinna i alla fall, kan inte ställa sig ute på gatan och måla. Utan här finns också teorier om varför man målar från sin balkong och tittar ner på staden. Men det här är väl en sinnebild kan man väl säga för den moderna staden. Den moderna urbana staden, platsen, själen.
Vi har en fråga från Linn här. Hon undrar om det är vanligt att man ser Ragnar Östbergs byggnader i Hjerténs målningar. Ja, det tror jag faktiskt, att det återkommer. Och jag tror även i Isaks förekommer de. Men det är klart, det måste ju vara en häftig, någon som har bidragit, stöttat henne. Han förde in henne i kretsar så att även Carl Eldt blev en mentor för henne. Så att det stod för en äldre generation som stöttade henne tidigt. Ja, jag tänker jag kommer nog tillbaka till Sigrid Hjertén, men jag vill också gärna visa de andra verken som hänger på den här skärmen. Det här är då ett landskap som Ivan Ageli målar på 1890-talet. Han blir reglerad från en mängd skolor, men han kommer att under en period vara på Visby, eller i Visby och gå i skola. Och den här målningen målar han utanför Visby. Och jag tycker den är så häftig, för jag älskar Gotland. Det är något speciellt ljus som... Det är, jag vet inte om det är kalken eller vad det är som gör att det finns det här vita ljuset i Agelis målningar. Han är ju så skicklig. Jag tänker, när han målar den här, då är Sigrid runt 5 år. Sigrid Hjertén. Den här häftiga formen som man också känner, den här rörelsen i målningen, är ju också en inspiration av Jugend. Annars så är det otroligt radikalt måleri. Han är ju faktiskt mer eller mindre abstrakt i delar av den här målningen. Om ni vill titta så finns det också att tipsa att det finns en soffvisning som handlar just om Ivan Agelis måleri. Det var tidigt när vi hade corona, så att, det är inte lika bra teknik. Då har vi fantastiska strömmare och filmare här. Men då har vi en handkamera och inte så bra ljud. Men jag kan rekommendera den om Ivan Ageli. Vi kan lägga ut en länk. Sen har vi ett verk av Erik Magassa. Och Erik Magassa... var med på en utställning här med, nu kommer jag inte ihåg vad hette utställningen. Ja, vi förvärvade i alla fall det här verket under Svenska förvärv. Och den heter The Lost Series Detroit. Och Erik Magassa är också en kolorist utan dess like. Här kan man ju se hur han jobbar med att placera i den här miljön en figur. Och en figur som har en kraftig, randig tyg. Man tänker kanske på markisväv, såna här stolar, solstolar. Han köper ofta tyger på Ikea, har jag hört. Och sen den här masken som han har satt dit. Han är intresserad av att diskutera med den appropriering som till exempel Picasso gör av afrikanska masker. Jag tycker den är så häftig, den här figuren som träder fram och tar hela den här platsen i besittning. Och Erik Magassa kommer ha utställning som öppnar på lördag tillsammans med Frida Oropabo på Malmö konsthall. Så det ser vi verkligen fram emot att få se. Ja, jag tycker det är spännande med de här figurerna som då agerar som en slags ställföreträdare som för oss in i bilden. Så figuren här, den lilla figuren. Vi har den även i Magassa och vi har den i Ikram Abudkalis bild som heter Vinden. Och Ikram, hon är född 1995 och den här är ett av våra nyförvärv till samlingen inom Svenska förvärv. Och om man tittar på figuren här så ser man ju också en figur. Men fokus ligger inte på, det här är hennes syster, den ligger inte på figuren utan fokus ligger på bakgrunden, vilket gör den här bilden väldigt spännande. Och vi ser inte heller personens ansikte utan liksom vinden och sjalen, som är en laddad symbol idag också, täcker för hennes ansikte. Otroligt raffinerat med den här uppställningen. Och jag glömde prata om perspektivet, hur också Magassa jobbar med det här tvärsnittet. Ja, jag flyttar mig över till en mycket senare bild av Sigrid Hjertén. Hon kommer faktiskt att lämna Stockholm. Hon kommer att, hur ska jag säga,
det råder mycket antisemitiska stämningar i Sverige och i Stockholm, runt om i världen vid den här tiden. Så att hon kallar Sverige ett tag för björnlandet. Och jag glömde berätta om expressionistutställningen, det ska jag göra 1918. Men det går, man går hårt åt speciellt Isaac Grünewald som är född ur en judisk familj. Och trots att han då är född i Stockholm, arbetar här, så kommer han att kallas bland annat för orientalen. Och man kan säga en av dem som för fram kanske värst kritik är Albert Engström, som också då gör mycket i de här Strix, alltså han gör kåserier där han behandlar Sigrid Hjertén ganska brutalt i sin text. Men jag tror att Sigrid liksom längtar efter något större, något kontinentalt, så hon beger sig till Paris. Men den här målningen är målad senare, 1930. Och jag tror det är från Palermo. Och den verkligen ångar ju av värme. Till och med havet här i den här strandbilden har ju blivit gult. Så man känner ju verkligen den här gyllene i målningen. Man ser en man i en otroligt snygg baddräkt. Jag berättade just att min farfar hade en sån där som jag sett på fotografier. Och sen ser man att barnen, de leker här i sanden. Medan kvinnan, hon sitter här under ett parasoll. Man ser att hon är ganska ljus och rosa i hyn, så hon kanske måste akta sig. Och här föregår det en intensiv diskussion. Sigrid, hon blir sjuk. Hon kommer att må dåligt i perioder där hon arbetar. Hon har ångest. Hon har också känslor av förföljelse. Hon fastnar vid en episod när faktiskt Isaac Grünewald blir arresterad. Han får avtjäna tid i fängelset. Den här antisemitismen växer. Så att hon befinner sig i Frankrike. Men sen 1932 så flyttar familjen åter till Stockholm. Och då kommer Sigrid ordna hela flytten. Hon arrangerar allt. Hon är också Isaac Grünewalds nästan manager, kan man säga. Hon ordnar allt praktiskt. Så när hon kommer hem så får hon ett sammanbrott helt enkelt. Senare så kommer det bli värre, så att hon kommer att vårdas på sjukhus. Hon får diagnosen schizofreni. Och under en period så målar hon absolut ingenting. Men sen kommer hon tillbaka, så under en period så målar hon otroligt intensiva målningar. De är så fantastiska när man ser dem här. Och då hjälper Isaac henne, så att hon har en ateljé, tror jag, på Beckomberga. Och hon målar då och upprepar motiv hon gärna har målat tidigare. Så att hon återvänder till någonting som hon haft tidigare. Det kan man ju också förstå. Men hon kommer dö i Saltsjöbaden 1948. Och året innan så går Isaac Grünewald bort i en flygolycka, helt enkelt, med sin nya fru, för de skiljer sig också. Har vi några frågor här? Ja, Ann-Louise undrar, vad kan man se den största samlingen av Sigrid Hjerténs verk i Sverige? Oj, det var en svår fråga. Jag vet inte. Nej, det vet jag faktiskt inte. Vi får kolla. Det finns ju, vi kan lägga ut de verk som vi äger här på Moderna Museet. Så kan vi lägga en länk så ni får se den fina samlingen. Jag vet ju att Valdemars Udde har en fin samling. Men jag vågar inte säga det. Nej. Nej. Det är ju ett älskat och rätt stort konstnärskap. Så ja. Det finns representerat på många fina museer runt om i landet. Och vi kan också säga det att den här hängningen som vi har här nu i visningsmagasinet, den kommer förändras om ett tag. Så att det här verket kommer gå upp i en utställning som kommer heta Rosa segel och visa svensk och internationell modernism. Så att då kommer det bli nyhängningar här nere, men också att det här verket kommer upp och även andra viktiga konstnärskap naturligtvis för den här tiden och även lite mer okända. Det finns möjlighet att fortsätta att ställa frågor till Helena efter att den här soffvisningen är över. Så skriv bara i kommentatorsfältet. Jag skulle vilja bara, kan jag återkomma Absolut. Lite till den här målningen? För jag skulle vilja berätta om 1918 års utställning. För att någonting som jag glömt bort att berätta, det är att Sigrid Hjertén, hon medverkar under sin livstid i över 115 utställningar. Det är rätt maffigt. Och flera av dem som
arrangerar då Isak Grünewald. Så att han kommer till exempel 1918 att hyra hela Liljevalchs konsthall, vilket väcker då, ni vet, också svart avundsjuka kan jag tänka mig. Och då bjuder han in sig själv och Sigrid Hjertén och även Leander Engström. Så de ställer ut. Och den här utställningen, den blev så succéartad, för det kom som stor publik. Så en stor publik och även då mycket kritik, naturligtvis. Men också positiv kritik. Man har ju alltid lyft fram att Sigrid Hjertén, liksom, att hon får så mycket negativ kritik. Men hon får också fin kritik. Så jag tänkte bara ska läsa här. Albert Engström, han går ju då direkt till personangrepp mot Isak Grünewald, men de tar jag inte här. Men då skriver han: fru Grünewald Hjertén tar jag alldeles ut för räkning, till hennes arbete är ren idioti. Hennes försök är humbug, hennes färg ful och tunn och dumt kokett. Men till exempel August Brunio skriver: få moderna konstnärer har en så fin utpräglad personlig färgsammansättning som hon, är farligt raffinerad. Mm. Så man märker att det finns ju för och emot. Men den här utställningen då, att det är häftigt att det kommer så stor publik. Och det är häftigt att med tiden så har ju det verkligen svallat över till det positiva för Sigrid Hjertén, som ju verkligen är ett av de mest älskade konstnärskapen vi arbetar med här på Moderna Museet. En fin utställning för några år sedan på Valdemarsudde. Jag rekommenderar Jöre Cavalli-Björkmans bok. Och sen finns det också en film som heter Sigrid och Isak, tror jag, som man kan se. Så att, jag tror att vi kan få hjälp att lägga ut lite länkar. Ja, det kommer en massa hälsningar här från Lund, Strängnäs och ett soligt Karlstad. Okej, man får lite olika platser där de befinner sig på. Jo, jag glömde det. Det var det jag skulle berätta. Jag har en egen tolkning här. Ja. Och tolkningen är att jag tänker att det här är kanske då en ställföreträdare person för Sigrid. Och det här tåget är ett tåg som hon kanske skulle vilja ta då 1919. Till kontinenten. Jag bodde en gång och jobbade på ett ställe jag gillade jättemycket, men jag längtade så hem då, och det var i Göteborg. Så det där tåget för mig är också en sinnebild för någonting där hon vill till någon annan plats, ut i kontinenten, på kontinenten. Ja. Tack Lena. Och de här målningarna och fotografierna kan ni se här varje dag. Museet är öppet. Då ni kan komma och beställa fram en skärm, beställa fram den här eller ett av de 20-tal andra skärmar som finns här i Pontus Hulténs visningsmagasin. Så, det var allt från dagens soffvisning. Fortsätt att ställa frågor så svarar Helena på dem efteråt. Tack för idag! Hej då! Tack.